idag ska jag presentera den nya AI Smoke Driven. Och jag står här med nya AI Smoke-serien och det är drivers vi pratar om. Det kommer finnas 4 olika modeller, men innan vi går in på de här olika modellerna så ska vi ta lite teknologi i de här produkterna. Det vi har gjort i år, vi har förändrat träffytan. Vi har Smart Face, det gör att vi har egentligen sweet spot över hela träffytan. Det vi har gjort här det är att vi har över 250 000 slag från olika golfare där vi har stoppat in den i vår AI-dator och utvecklat den här träffytan som är olika tjock på olika ställen som gör att den blir mycket, mycket snällare. Vi har även spart vikt i vårt 360 karbonchassi som var även i Paradigm-succén förra året. Det gör också att vi kan sätta vikten på rätt ställe och jobba vidare därifrån som gör att produkten blir snällare och snabbare. Tittar man på 4 olika modeller så är det så att vi börjar med Triple Diamond som är den produkten som spelas mest på touren. Det är en produkt för den som har redan hög svinghastighet och lite mer launch i produkten. Det är en lågspinsprodukt som gör att du behöver ha de här kriterierna för att få ut max ut den produkten. AI Smoke Max som är våran standardprodukt där de flesta av er som tittar på det här kommer hamna när ni gör eran fitting hos eran lokala Callaway återförsäljare gör att den är väldigt bred och där har vi även vår lilla vikt här bak där du kan justera. Det gör att bollen ska 16 meter skillnad om du sätter den på drå eller fade. Som gör att har du en slice och sätter den på drå så kommer du få ungefär 8 meters skillnad i bollflykt. Efter den kommer Max Draw som är den produkten för den som har mycket slice. Den är draw bias, alltså den är lite ställd för draw från början. Gör att du tar bort slicen på ett effektivt sätt och får lite högre launch från start. Och sen har vi då AI Smoke Max Fast. Den produkten som är gjord för den som behöver maximal hjälp och få upp svinghastigheten. Den kommer även inte vara ställbar i hosen. Men det är en produkt som verkligen är för den golfaren som behöver ha mycket hjälp med hastighet. Gå till den lokala Callaway-försäljare. Gör en custom fitting, hitta någon av de här 4 produkterna och ha riktigt kul ute på golfbanan.